Jag älskar att spela innebandy. Mina lag är Djurgården och Liverpool. Mitt starkaste minne är från en match för 2 år sedan. Det var den sista matchen i säsongen och jag var på besök på mitt gamla lag som jag spelat i nästan 6 år. Jag satt i båset och manade på mina gubbar då min tränare frågade om jag ville hoppa in och köra lite. Men problemet var att jag inte hade skor, kläder eller klubba. Men jag hoppade in och gjorde 1 mål och 1 assist och vi vann matchen till slut.